Men då hade jag turen att hitta ett andrahandskontrakt för halva priset. Var så här, yes, fy fan, nu jävlar, nu blir det att bo på riktigt. Fick pengar över, tänkte jag fixar flyttgubbar, två serber som har kom och bar saker. Gurva, och en liten sån flyttstädtant. Fan, det är det bästa. Kom in en liten tant, flyttstäda. Vi kan fråga dig, vad tror du att det tar att flyttstäda 24 kvadratmeter? Två timmar, optimist, jag gillar det. Jag också, jag hade gissat på 3 timmar, får fakturan. 11,5 timme. Vi är så jävla förbannad. Så att jag ringer upp den här, jag ska skälla ut den här, ringer upp henne och det som svarar på andra linjen, det är så jävla svårt varg på. Det är alltså 8 dialekter och en pågående stroke. Så alltså det är som det är så här, ja, hallå, då. Ursäkta, vart jag kommer någonstans? Då har jag inte flyttstädrot. Okej, ja, för att ni var nämligen och flyttstädade hos mig förra veckan. Jaha, ja. Vilken hade en gott adress? Det är Lundagatan 51. Jaha. Aten efternamn? Jag heter Hallberg. Hellbare. Hallberg! Och fy fan, så säger jag. Så bra, det var så äckligt där inne. Det var... Nu håller jag på att kräkas på riktigt. Hon hade hållit på med min golvbrunn i 3,5 liter. Massa jävla kroppssmör och skit. Och sen fortsätter hon och bara skriker... Och du hade inte en stege! Jag visste inte att det är kutym att ha en stege, att man lämnar det eftersom en trojansk häst lämnar bara en. Då slog mig, hon var ju pytteliten, så hon har inte nått. Då hade hon fått ta in en kollega som också var där i 1,5 timme. Hon har alltså gått runt och försökt bära sin kollega för att... Det är så äckligt! Här börjar jag skämmas lite och kollar så här, okej, det är alltså sammanlagt 23 timmar, det är nästan en arbetsvecka. Vad ska jag betala för det här kalaset då? Då hör jag henne bara, oj, köket! 2,2 ska jag betala. Nej, fan, nu skäms det. Se, rutavdrag, betala 1050. Nu är hon så jävla förbannad så cirka bara, så vuffar! Du rider! Där var den där, va? Där var den inne och vände. Där var den inne och vände. Det var nära att du hade gått hem i pauser. Så sa det så här. Så varför ringde du? Jag vet inte vad jag sa. Jag bara, ja. Jag vill bara säga att ni har gjort ett kanonjobb. Ni borde ta mer betalt.